om jag skulle vilja ha lånt en lägenhet till Eskil och hans flickvän. Och jag som filmar, det är jag som är Eskil. Jag jobbar som civilingenjör och är lite teknikintresserad. Och nu lämnar jag tillbaks till mossan. Ja, här vill jag ha. Har jag till en hall. Och sen en stor garderob. Och sen in här. Så har jag tänkt, jag har ett hål i den väggen. Och då kommer man in hit. Och där är sådana små bås. Här inne har jag tänkt att göra dusch och toalett. Och sen är det två bås till där henne. Och de har jag tänkt riva. Och så lägga ett kök i vinkel. Och göra ett vardagsrum här. Och en kamin rakt upp. Och den har jag köpt på den större ute. Som gamla ägaren tänkte lägga in pool, eller sin pool i. Jag vet inte vad det är, jag sticker upp två rör där. Och rörläggaren var här och tittade och han sa, hade de tänkt jordvärme? Jag vet inte, jag vet ingenting. Här står en motorcykel. Snygg som dagen. Och där står min. Också snygg. Har stått still länge. Här inne. Och jag tänkte lägga sängkammaren. Den vägen kan flyttas ut i hallen. Och så sätta en garderob till. Och göra detta rummet större. Och sen ha sådana gamla fönster in hit. Sådana en. Jag vet inte vad jag ska börja och jag vet inte vad jag ska göra. Ja. Och men är riktigt ambitiösa så ser vi här och det är en trappa som leder upp till loftet. Där uppe finns inte mycket för världen men den finns i alla fall. Och det är inget vi hade tänkt göra någonting åt i alla fall. Men det är bra att veta om. Och på den här filmen har vi också Frans som kommer här. Vi har Mio. Mio. Hej Mio. Och Matti. Och så vi. Och så vi. Som söker. Som söker. Och hoppas att ni i alla fall har haft lite roligt. När ni sett den här filmen och läst vår ansökan. Och så önskar vi er ett gott nytt år. Tack.